som var kristen och bra. Men det gick om man tjatade. Och jag kom ihåg att jag var där och såg Raskens på tv. Tommys mamma hade tv vid sängen 1980. Unheard of. Vi låg där med våra flottiga fingrar djupt när jag körde i någon påse och tittade på Rasken, så han fick benet amputerat och sen somnade vi. Och när jag vaknade morgonen efter så var det en sån här sommardag som det har varit nu de senaste dagarna. Du vet, när man så ser genom persiensilet hur varmt det är ute. Och jag var kissnödig, gick upp och gick ut i hallen. När jag tittar in i det andra rummet så står fönstren öppna på vid gavel. Och plötsligt hör jag Tommys mammas röst säga: ja, det här är Kjell, säger hon. Och tittar jag in i rummet och då ser jag att det ligger en byggarbetare där i blåställ på sängen. Han ligger som en sån här grek som käkar middag så här, på sidan. Och flinar lite mot mig. Han har en sån här 70-tals musche. Kjell jobbar på taken här uppe. Han behöver låna toaletten. Okej. Okay. Jag går in i köket. Stänger dörren. Rör ihop lite boy. Och väntar på att Tommy ska vakna. Och när han vaknar så har, tack och lov, Kjell gått ut genom fönstret igen och klättrat upp på taket igen. Och vi går ut. Vi går ut på Hägerstensvägen. Köper små godis, promenerar upp mot Svandamsparken. Och jag säger ingenting om Kjell, varken då eller senare. Den här doften av kastanjogräs, pizzerian, grusvägstammen, de här svala 50-talshusen, alla bänkar där ingen nykter människa sitter. Jag är tillbaks där du började gå. Det var ett annat liv, känns det som. Samma ljud när tunnelbanan stannar, samma människa, ändå en helt annan. Och där ovanför tobak och spel, både Tommy och hans mamma, var den vackraste mamma jag sett. Hon hade smink och inget hår under armarna, och hon spelade Rod Stewart för oss. Lät oss smaka cigaretter. Männen som kom och gick där, jag minns hur de väck med blickarna. Jag minns en nass på den sommaren, barndomens allra sista sommar. Se upp för dörrarna, dörrarna stängs. Vi rusade framåt genom tunnlarna. Förändra, det kan jag acceptera. Och det jag kan acceptera, det är redan förändrat. We'll be right back.
Expressens korsord och fotboll vid tre. Det fanns en tystnad mellan husen som jag aldrig riktigt kunde leva med. Jag missar Aspens sommar. Jag minns skarpt ljus mot gula fasad. Och att jag redan var på väg mot något annat. Jag minns att det regnade över tomma gator. Minns du, Tommy? Tommys mamma? Tommy, hör mig. Tommys mamma, hör mig. Är det var länge sedan tanken föddes. Alla ska samma chans. Och vi stiftar en nya lagar tills fattigdomen inte fanns. När du sitter runt bordet dukat med allt det bästa i världen och några tar vad de vill ha medan andra inte förmår att lyfta armen.